Och sen när du känner att du... Ready to roll, så let's go to town! Ja! Felicia Takman Ja, den rullar, kolla, kolla! Det är du det! Det är jag det! Välkommen till Nordbank Tack så hemskt mycket! Fan vad kul! att Så kul att vara här, detsamma! Hur, ja ser. jag! tycker tycker Ja! Hur, hur, hur känns det efter sommaren och få gigga och nu är vi inne i hösten. I hösten, ja onekligen. Eh, nej men det har, det känns jättebra. Jag hade sista nu, sommargigget i helgen. Mm. Eh. Sommargigget ja. genom parentes. Höstgiget! Eh, exakt, det var lite kallt faktiskt. Men, eh, nej, men det har varit skitroligt. Äh. Fan vad jag har längtat efter en sån sommar. Äh. Eh, och nu känner jag bara att jag inte vill sluta. Nej, jag förstår det. Du släppte väl, vad heter det, All, alla, vad heter det? alla gör slut i slut. Slut, slut, till slut. Alla gör slut i <laughs> slut. Det borde nej, men Du släppte det. den under ja. pandemin också. Exakt, exakt. Så de har liksom inte fått liv förrän ja. nu. Jag fattar. Eh, så det har varit skitroligt. Ja. Har du, vet du uh, uh, hur tyckte du att det var, alltså nu är man, man märker att det går så fort att, att uh, bli van vid ett visst tillstånd. Jag tyckte liksom under själv att vi ska inte prata ett piss om pandemin. Men nu är det som att allting är som vanligt igen. Men, ja. man, vill, men man märker samtidigt att branschen är liksom uh, det är liksom, alla försöker ta igen det på sitt sätt och försöker få saker att snurra och funka och sådär. Har, ja. du, har ni, ni några gig i höst också eller? Ja, vi kan ska ha på en höstturné. Ja, fan vad kul! Så det skulle bli jätteroligt. Ja. Också min egen liksom. Ja, och bara men hoppa fan runt. vad kul. Vad ja. roligt! Det ska bli fett. Vad tycker du är roligast då? Alltså? Gig eller, eller liksom... Eller blir det första klubbturnén som du gör då? Det blir, det blir ingen klubb. Eller jag tror att det kommer vara lite så, det kommer vara en del sittande grejer. Mm, okay. Vi får se. Ja. Målet hade ju varit en klubb, men jag tror att den bokades också innan man visste typ att ja, hur skulle det skulle bli. Ja, Ja, uh, För det är Teater och grejer? Ja, jag tror det. Så det får vi se hur det mm. är. Det har inte, det har inte varit liksom nu under ja. sommaren. Uh, men uh, aj, det ska bli skitkul. Vad var frågan? Jag vet inte vad frågan var. Vet, om, nej, om det var ju det var klubbturné? Om det ja, var... ja, ja, men det blir, det blir i alla fall första, första egna liksom. ah. Ah. I den här podden så finns det sällan frågor, det bara, nej, det det, var... det bara, det bara kräks ut vissa ord. Det är bra. Men jag tänkte på, uh, jag tänkte på alla slut också om ni ändå ska prata om ditt allvar lite grann och sen ska vi prata om framtiden såklart. Mm. Men äh, var, var om titeln och äh, vad är det som fick dig att liksom, välja den titeln? Uh, nej men den kom till, uh, det var, jag, jag, blev, jag blev dumpad uh, och i samma veva så började jag skriva jävligt mycket låtar och det känns som att det var väldigt många låtar som handlade om i det temat liksom. Eh, och sen en av mina bästa vänner är också låtskrivare och mm. var med på två låtar. Eh, och en dag så var vi bara såhär, alla gör slut var lite mm. så, hon och hennes tjej gjorde slut precis samma vecka, så vi var liksom, du vet man hade alla stadier mm. ihop. Typ. Eh, och sen hade vi kommit till stadiet, nej äh, fy fan vad trött vi är på folk och bara så. Eh, alla gör slut och du vet man började såhär, alla ens kompisar som var ihop och så såhär, mm. att de kommer också göra slut, ni bara, inte fattat det, ni är så jävla naiva som tror att Alla kommer göra slut, alla kommer alla dö Exakt, alltså riktigt mörk så. mörk vinter Så det var bara en grej vi alltid sa till varandra och sen satt vi en dag och gjorde en, en låt, började göra en låt och bara såhär, fan ska den inte heta Alla gör slut, det hade varit mm. roligt och så var jag så, jag vill släppa plattan måste ju heta det liksom mm. Jag visste inte än vad det var, men det blev väldigt tydligt då alla låtar hade den liksom, stämningen av sig. Det, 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 fan det är så jävla, fan det inte att bli dumpad, det suger ju. Ja det, det har vi, suger det, ja, det är faktiskt. Sämst, det är helt värdelöst, rekommenderas inte. Nej. Men samtidigt så tycker man att alla, alla måste ju få uppleva det. Det får inte bara vara så att man är den som dumpar heller. Man, måste, fan, man måste ha fått smaka på sin egen medicin. Ja. Det är liksom, part of life. Jag känner att, också när man är på andra sidan, att så här, fan kan de bara det hade varit skönare om det var bara jag som fick kniven i, i, i bröstet nu. Men när det, om man tänker på liksom kre, att vara kreativ när man har hjärtesorg, liksom det, det är så konstigt om man.. Det, att liksom man känner att man har fått sitt hjärta krossat på något ja. sätt, eller att man blir dumpad. Det, det är en sån här känsla som är alltid, jag skulle vilja säga att den är liksom någonstans Alltid barnslig, men ändå mm. men konstant genom ett helt liv. Ja. Du, du känner ju så fortfarande, jag kommer kom ihåg första gången jag blev dumpad när jag var liten. Ja. Så man bara, det här är helt alltså, ja, Jag trodde ja, ja. aldrig att jag skulle liksom kunna känna någonting igen. Men liksom, och de, så, så känner man ju fortfarande idag, nu, nu har jag inte blivit dumpad. På, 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 <laughs> på, på, på ett tag. Ja. Men, men jag kommer ihåg sist, då man bara, så här, fan vad det här är sämst. Ja. Uh... Men att man också i det om man, om man nu håller på med, med det vi gör, man skriver musik så, så kan man ju hitta någonting En energi i det ja. eh, och, skriva, och skriva om det, Gud, det är ja. väldigt fint Det är det enda man kan ja. ha nytta av. Ja, av det. ja men verkligen men, Känner du nu om, när du inte, när du har liksom eh, När du har ut det här, ja. men, kan ja. du känna att där men nu Fan att det är det svårt att skriva när, när man mår när, du mår, när du när du är glad och sådär Hundra procent. Mm. Eller jag har verkligen varit rädd för att så här. för jag tycker, det finns inga bra låtar som är glada mm. rakt igenom. Vad är det med det? Vi <laughs> gotbarn. Exakt, som är jag ja, men bara, det ska jag bara kännas. Ja, det var fan. Eh, nej men det är absolut något jag har tänkt på, eller så att man typ utsätter sig för någonting dumt mm. bara för att, bara, varför gör man det? Och så, mm. så, så bara Ja ah, och så ringer man någon och så bara, men det kan du skriva om efteråt, och så går man igång på det. Så det är säkert så, mm. att man liksom eh, dras lite till dumheter mm. för att ha något att skriva men var, varför, om. Varför? Fan vad töntigt det är. Men, <laughs> ja men det är ju det. <laughs> <Men man laughs> ja, men, ja, men det är ju så. Så, så jävla svårt med, med alltså glättig musik, det är, alltså det är, textmässigt är det ju också svårt. Det är konstigt, de, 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 om man säger såhär, de låtarna som har varit störst genom världshistorien, ja. är ju låtar med jättepositiva budskap. Ja. Men. Det är sant. Det är helt sjukt, superduriga låtar. Det är sant. Men, men själv så man bara.. <giflorade> jag kräks. Ja, jag ska bara stoppa Stop filmen feel barfing, ah, det, är så det, är liksom, det, det, det går liksom inte. Nej, kanske därför man inte lyssnar på hit. Ja nej, i alla fall. lyssnar nej. inte så mycket på hits. Nej det gör ju inte, det, ju, jag, det ju verkligen inte jag heller. Nej. Aldrig. Nej. <laughs> nej. Men det betyder inte, att jag, jag kan ju gilla det ändå. Ja, ja, ja. Men, Och men... objektivt bara jävligt skickligt gjort typ. ja. Men det är inget som är det nej. första som åker på i lurarna. Det finns alltid, var, hur var det för dig? När märkte du att du drogs till den Mörkare sida när jag kommer <laughs> oh God, <laughs> <Du> <laughs> exactly. eh, Nej musikpreferenser. Det har jag nog alltid, det har nog varit det som har spelats hemma. Alltså, var så här, jag lyssnade, När jag var liten lyssnade jag väl mest på det mina föräldrar spelade. Mm. Och då var det ju liksom, pappa kommer från, han har också spelat mycket band och han mm. lyssnade väldigt mycket på Cure och U2 och, mm. och Kent och du vet såhär. Liksom. Och då kommer jag ihåg att det blev väldigt tydligt fort att det var viktigt med typ texter. Så mm. jag har alltid lyssnat väldigt mycket på vad det är som händer i musiken. Och typ. eh, men jag tror att jag gillar, alltså, som, som alla som håller på med det här nästan, det här melankoliska när det känns, när man inte vet om det gör ont eller det här, ont, mm. eller är det här blir jag glad eller blir ledsen? När det är någonting som mm. bara mullrar till i ja, en typ. Och det tror jag man kände, jag kände ganska fort när jag var liten liksom. Mm. Såna låtar när de gick på i bilsradion. Mm. liksom. Är det är ju något um. fint när, man, när det, när texter tycker jag kan vara, eh, alltså det kan vara så fruktansvärt sorgligt men ändå att det kan finnas eh, liksom nyanser av humor i det. Exakt! Eller någon, alltså om det bara blir Liksom armsnittar texter, ja. då, blir det inte, då blir det också alltså det är, det är hårfint och det kan också bli patetiskt. Ja Så det är liksom det, det, men, men så är det ju med all konst å andra sidan, men att, ja. det, att det måste finnas den här Det här, här luddiga i det också som gör att ja. man kan liksom tolka texterna ibland Själv Exakt att, Alltså bjuder in till tolkning det, det, Då blir det ju konst av det ja. liksom någon, det är, det är det svåraste och finaste som finns. Det tänker jag också mycket på när, man var, när jag var liten och lyssnade mm. på engelska låtar. Jag hade ju ingen aning om vad de sjöng om. Nä. Men jag hade ändå en jättetydlig bild av mm. vad låten handlade om. Mm. Typ. Men det är uh. konstigt. För det är, ja, det är, det är jävligt konstigt. Ja, ja, så var det för mig med. Man bara, ja. Ja. Och så, Lite ingen aning. Ja. Men, men, men då gillar man ju bara, och det, det är ju att musiken i sig det, men det finns en massa afrikanska band som jag älskar som jag har ingen aning om vad de sjunger om. Nej. Men, men man hör ändå att det är någonting viktigt. Ja. Att det är någonting. Och det Och finns någonting med toner som gör att Tone när det lirar och det tilltalar det ja. Så har inte med betydelse. Nej. Men samtidigt så, när man, om det är en viss form av musik som man verkligen uppskattar texterna mm. inom. Mm. Så är det så jävla fett med bra texter. Det är liksom ja. där det, är... ja, det kan rädda vilken låt som helst. Ja, det kan det ju. När jag var yngre tyckte det inte det var lika viktigt, men nu tycker jag det. Ja. Jag tycker fan text är svinviktigt. Liksom. Mm. Um, det, det, för jag vet hur svårt det är också. Ja, ja, men det är väl det. Man har sån jävla respekt ja, det till det. Ja. fantastisk Men hur funkar det för dig när du skriver texter? och hur... hur hur tar du dig an? Hur tar jag, jag mig an? <laughs> uh, nej men det, är, det börjar alltid göra alla melodier och allt annat först. Mm. För jag, jag tycker det är väldigt kul med text, men mm. det är också skitjobbigt. Jag, vet, jag håller och, med. Liksom, man kan pilla hur länge som ja. helst. Uh, och Det är också helt värdelöst att skriva en text som inte, som inte har någon... Mm. Alltså, så, så här, man, absolut att man kan rabbla ord, men ja, det ja, måste det. ju liksom... Mm. Ja. Um, så det är en längre process, men jag tycker att det är som sagt väldigt viktigt. och väldigt kul när mm. man får till det. Då mm. är man ju stoltare än någonsin. Mm. Liksom. Men det är väl mycket, ja, melodierna görs först eh, och sen tweakas de på grund av text. Om man får till ett bra ord så är det viktigare. Mm. Det konkurrerar ut en bra liksom, ton. Eh, och Ja men så här, ofta skrivs en ganska stor grund liksom samma dag när man börjar göra mm. låten typ ungefär temat ish och sen så går det runt och pillas och bara mm. ah, jag tänker på det här, vi borde ändra det liksom jag tycker, Det, det, det jag, jag pratar om det hela tiden så fort jag har en artist i podden och just ja. här, vad som kommer först med texten för det är så alla har helt olika tillvägagångssätt och... för ja. mig är det samma som för det att det, det, det börjar alltid först med musiken alltså, ja. jag, jag, alltså, jag tycker det är kul, jag tycker det är kul när jag är klar med text Ja, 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 är det, det är så. inte så att jag bara skriver, sitter och skriver text varje dag på det sättet, Nej. så funkar det inte för mig. Nej, det men, inte. men, för musiken är så lustdriven. Mm. Men, och jag tycker samtidigt texten är så viktig, men den måste också passa in. Mm. För mig är det att jag skriver liksom en bibel, och så sen så bara, så får jag kasta typ 70%, ja. för mycket text. Ja. Så bara, det här, jag kommer aldrig få in där i låten liksom. Det är så jävla intressant att den det är ändå toner som får välja vad som, vad som kommer med. Mm. Mm. Ja men det är mycket, jag tänker också om man liksom spelar en melodi på gitarren, mm. hur känns den här mm. melodin? Liksom, är den ledsen? Mm. Eller liksom, vad, vad är liksom känslan? Mm. Det säger så himla mycket. Mm. Men jag blir så jävla imponerad av folk som bara, jag har en text och nu tonsätter jag den. Mm. Ja. Typ. Alltså det. Ja, jag vet. det, det Någon för... gång måste man ju testa måste, att göra så. Måste, man men... måste testa att göra tvärtom. Exakt. För då kan det bli jävligt kul också. Ja. Cornelis, det, det blir liksom ja. bara... Det blir bara ja, men jag, jag, men jag har det här problemet med, att, hur är det för dig, skriver du också mycket text? Så du måste liksom, ja, mycket äh, mer än, äh. mycket mer skit. Eh, och jag märker också, jag har ändå gjort såhär ibland när det torkas, mm. skrivövningar, att man bara såhär, vi sätter klockan på fem minuter, sätter på någon bakgrundsmusik och bara mm. skriver vad som mm. finns i huvudet liksom för att få ner-ord. Och jag märker hur jag skriver som i julrim. Alltså allting bara det rimmar liksom hela tiden. <laughs> ja. Och, alltså, jag har nog jättesvårt att bara liksom, ja, ja just det här. Men det, är ju, det, kan ju, det kan ju vara jättefint med rim ibland. Liksom. Ja så, gud jag. När det inte blir bara en så, jul, <laughs> julrim, julrim, julrimslåt såklart. Men, <laughs> men, men ofta så börjar du skriva på gitarr eller klaviatur också? Eller? Eh, jag eh, tar gitarren mm. för jag är så jävla dålig på mm. piano. Men jag älskar när någon sätter sig mm. och bara liksom. Men det är ofta att så här, jag har svårt att skriva, har jag märkt, bara på pianoljud. Ja. Alltså sett heller på typ en jättesvävig pad. Mm. Liksom. Eh, för att det blir så himla så powerballadigt mm. typ, fort. Liksom. Men ja, eh, eh, någon annan får spela gärna. <laughs> Men hur, <laughs> hur, hur, hur kom musiken in i ditt liv? Hur, hur, hur hittade du gitarren och sången? Jag, ja men min pappa har ju alltid skrivit låtar hemma så jag har alltid sett det tror jag som en naturlig sätt, alltså han satt på sitt rum och gjorde det. Och, mm. de, och så fick jag en gitarr när jag var liten så jag började väl göra det också lite i smyg mm. och skrev liksom och på låtar uh, Och sen har jag alltid typ tänkt och känt att jag, alltså sen jag var liksom jätteliten, att mm. det här ska jag hålla på med. Uh, och en musiknörd, älskar mm. att gå på konserter, älskar mm. att gå liksom det är det bästa, jag, det är det roligaste att prata om. Det är mm. det enda jag vill göra. Alltså om jag inte hade gjort varit låtskrivare så tror jag att jag hade velat jobba typ, på ett skivbolag mm. eller var liksom, bara på något sätt vara mm. en del av den här bubblan. För mm. det är så jävla kul. Ja men det, är ju, uh. det, det finns ju en, en oändlig liksom källa av intressen om man, om, man, om man väljer att liksom vara den nörden man är. Ja, ja. Alltså allt från produktion till ljud till liksom, det är ju, det, det, jag håller med dig, det är helt fantastiskt. Det är liksom, vad fan Exakt. Tänk, det, det, Hela mitt liv har bara, bara har kretsat kring där här ja. skiten. Ja. ja. Fan vad det är skyldig med pengar också! Ja, verkligen! Jävla skit! Verkligen! <laughs> ja, ja. Men det är ju fantastiskt, herregud. Det, fantastiskt. det, fin, det, det finns ju inget bättre. Nej. När man också mycket så jag i skolan, det var väl alltså, i högstadiet, det var allt jag gjorde. Jag satt mm. med hörlurar längst bak och bara såhär lyssnade mm. på, betade av skivor istället mm. för att lyssna på det man borde ha lyssnat mm. på. Men det... du har ju släppt ett, ett album mm. och du har ju liksom, det har ju gått väldigt bra och du har ju liksom fått, blivit gramnismunerad och allting. Ah. Hur, hur kändes det att liksom att, kände du så här, vad fan va? Vad händer? Hur, hur, gick, hur, hur gick det till när du fick skivbolag? För den resan var ju också ganska snabbt ändå. Ja, eh, ja jag, hade, jag, jag jobbade under ett år typ på en EP som jag tänkte, mm. den här ska jag släppa independent. Mm. Eh, och när det, låtarna började bli liksom skapligt klara eh, så tänkte jag så här, vad fan, jag hade så många kompisar som gjorde det också och bara Fan var mycket bra musik som bara försvinner, mm. som ingen hör. Mm. Eh, det hade varit roligt om folk hörde det. Mm. Så då började jag bara googla fram mailadresser och mm. skickade tre låtar och skrev hej hej jag ska släppa det här om ni vill, vill ni ses på en kaffe och prata om mm. det typ. Och fick svar väldigt fort. Och det här var precis innan pandemin slog mm. till. Så då hade jag inte heller en tanke om att det skulle bli så Nej, såklart. Liksom, vakuum. Men eh, ja, och, eh, och det var väl jättehärligt att det, någon kommer och har typ tänkt på allt. Och mm. Det var ju typ ett klart koncept. Sen släppte jag inte någon av de låtarna, men där började liksom signingen. Eh, och jag vet inte, det känns som att det varit så jävla självklart i så många år i mm. huvudet. Så jag har inte tyckt att det har gått så fort. Uh, men uh, jo men det har det ju. Liksom. Mm. Jag släppte och då var det också så här, pandemin slog till. Jag hade inget bättre för mig än att bara fortsätta skriva och bara mata mm. ut musik. För det var det enda sättet att liksom, existera. Typ. Mm. Uh, så då blev det mycket låtar. och... Uh, ja, nomineringen var såklart en jättechock Då kände jag oj, det finns folk som faktiskt lyssnar mm. Eftersom jag knappt mött någon publiken liksom <laughs> uh, Så det var ju knäppt ja. Men uh, det känns som att jag har hållit på hur länge som helst. Ja men det har du ju då alltså, ja. du har ju, du, det är som, Jag menar herregud, när man har intresset sen man var liten så Så är ju det en lång sträcka Ja uh. Alltså men, men um var jag tänkte på? Jo, men hur, hur ser det ut nu? Har, ni, har, du någon, har du börjat skriva på nästa album? Ja. Eh, planen var att jag skulle släppa en platta nu i höst, mm. för jag har mycket låtar. Mm. Eh, men det blir lite, det blir lite stressigt. Mm. Jag kan inte heller bara mata ut bara för att. Eh, så nu är planen att det blir en EP om någon månad, bara, mm. för att ha nytt, nytt material att spela mm. i höst. Eh, och det känns skitkul. Fan vad kul! Ja. Men hur, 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 hur ser du på liksom live-biten? Att, att spela live mot för att det är ju liksom två helt... Ett artisteri är ju så jävla mycket saker. Ja. Liksom att man ska, nu är det dessutom att man ska synas i sociala medier, man ska liksom ja. eh, bedriva fler olika verksamheter hela tiden. Och det är ingen som det är liksom inte heller någon som ifrågasätter det nästan. Det känns som att, Nej. Nu är det den här nästa grejen som du måste hoppa på, den, in, yeah. den ingår också i jobbet. Ja. Och när man, jag tror att, det är många artister som jag pratar med jag bara så här, jag är så jävla trött på, alltså visst, det är sociala medier. det är att det är kul, det finns en liten boost i det. Ja. Men det tar också sån jävla mycket tid. Ja. Jag pratade med Tove Styrke om det, hon bara, det är helt sjukt, det tar, tar i slut liksom. Nej. Um, och, uh, fan vad fan jag tänkte på? Jo men att, om man tänker på jobbets artist, att man ska liksom ägna sin tid Och vara kreativ och skriva ja. eh, och sen ska man även stå på scenen. Ja. Det är liksom två ganska olika världar för en del tycker att det är så jävla jobbigt att spela också. H mm. Hur ser du på live biten fun Är det något som du alltid varit bekväm med eller är det något som du har fått kämpa dig till? Eh, första giget jag hade så hade jag ju ingen aning om vad jag skulle känna och tycka. Eller, så det var skitläskigt. Men var det första gången du stod på scenen? Första, gång jag stod liksom, nej, men, men första gången jag stod och framförde min egen musik. Mm. Liksom. Jag har ju spelat så. Och körat med pappa i hans band. Mm. Typ. Alltså så. Jag har ju varit på en scen, men mm. inte alls liksom, så. Eh, och jag var också lite rädd, för att jag har alltid hatat såhär, ja, men typ presentationer. Eller om mm. man ska hålla en föreläsning om någonting på ett, något jobb. Det är liksom det värsta jag kan tänka mig. Men det var, det var verkligen det roligaste jag gjort. Jag gjort. Mm. Typ, jag bara skrattade i typ en timme efteråt och bara FAN vad kul, jag fick mm. sån kick som jag inte hittat någon annanstans. Och Jag, nej men jag tycker verkligen att det är det roligaste, mm. om, om man ska välja något. Mm. Nu i alla fall. Det är så mäktigt att bara mm. få så här. det är ju det här det handlar om, så kändes det. Mm. Ja men jag liksom. håller med. Alltså, jag, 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 jag... Jag, jag, har, jag har verkligen stor respekt för folk som, som inte pallar att stå på scen. Jag förstår det också. Ja. Det finns, jag brukar skälla det att det finns någon slags känsla av en offentlig avrättning. Att ja. gå till sin egen schavott ja, ja. alltså, och vänta på att bli hängd i för folk. Ja. Men, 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 men motsatsen är ju det, det, det fantastiska i det. Och det, ja. det. Det är någonting intressant i det här att man att vissa sinnen blir liksom skärpt Och man koncentrerar sig, och man vill göra sitt bästa. Mm. Eh, men det att det också är, det handlar ju om underhållning. Mm. Men ändå så är det så jävla viktigt. Alltså mm. vet, underhållning kan man ju att, ah, ah. det är inget viktigt. Men när man är på en scen så är det liksom, det är så blodigt allvar. Ja, ja, det är allt. Men det är så jävla, det är ju så fett! Ja. Ah. Tycker ah. jag. Vad fan beror det på? Varför är det så jävla viktigt liksom att det man framför, jag menar om, om man zoomar ut, så, så vem fan bryr sig? Nej, alltså ingen fan, det är bara liksom, det är fan underhållning. Aa. Det spelar väl ingen roll om man är värdelös, ja. men ändå så är det liksom på liv och död. Undra det... vart fan det kommer ifrån? Ja men jag vet inte, och det är heller inte det här tycker jag att det måste vara perfekt. Alltså, nej, det är ju nej. roligare ju mm. när någon råkar spela fel och någonting händer och man Det spelar bara... ingen roll, Oj, så, alltså, länge alltså, man, nej, exakt. så länge alla bara liksom spelar efter sitt yttersta förmåga. Aa. Då spelar det ingen roll om man spelar fel. Nej. Men om, man, om man är slarvig och bara nonchalant, då kan det ju vara irriterande. Ah, <laughs> ja exakt! exakt. Ja. Ja, men jag såg en så gammal så så spänning med Miles Davis, när det liksom, så här, ah. äh, när han var så jävla förbannad. Alltså så här, på, på TV, när han blev så jävla förbannad på scen. Så här, mm. att, det, att det finns.. Äh, och jag, jag, kan förstå, jag kan förstå de känslorna också. Mm. Att det blir.. För att det är på allvar. Mm. Det är så jävla fett. Att man, man, man faktiskt.. Man gör nånting som man tänker såhär, det här är viktigt. Ja. <laughs> Även om ingen bryr sig, nej. så är det svinviktigt ja. just nu. Just nu är det det. Ja. Eh, att, att såklart finns folk som kanske har köpt biljetter som också vill uppleva nånting och det finns en respekt med det. Ja. Eh, för att det kommer ifrån vet du, fan alltså. Nej, nej. Det enda som jag kan göra mig arg det är när man har som nu senast hade vi så jävla dåligt ljud. Mm. Och då blir man ju så här FAN! Oh. För, när förutsättningarna liksom oh. inte... Jag vet, liksom, det är ju. Då blir man ju tokig liksom. Oh. Um, Herod, dude, det, det händer ju nej men alltså, Ja, ja, ja. Och det var, det var jättemärkligt nu senaste giget, så var det varenda låt blev lite lägre i volym. Så Jaha. till slut så hörde vi bara klicket allihopa och bara titta på varandra. Bara, Vad är det som, ja, ja, alltså du vet. Ah, för fan. Eh, men ändå där och då så är det mm. ju som att man bara, det här är ändå, fuck, fuck, det är skitkul ändå. Ja. Alltså, det, är så här... ja, det är så mäktigt faktiskt. Ja, det är det. Men har du haft någon, um... Hur var förberedelsen inför första gången? Kände du att du var nervös och så här, såklart kanske? Ja, ja, gud ja. Jag kommer ihåg att jag, så här, jag springer... Svara på min egen fråga. <laughs> ja, ja, du var nervös, ja. ja, det, är ja. Var nervös. det är klart du var alltså, nervös. Alltså annars är det något fel. Ja, verkligen. Nej jag var skitnervös. Ja. Uh, och också säga, jag springer mycket och hade lyssnat liksom, spellistan, om och om igen. Mm. För jag var så rädd att typ bara glömma vilken låt det var mm. och det har ju liksom, den nervositeten har ju verkligen försvunnit. Mm. Nu är det lite så, senast hade vi knappt någon setlist. Vi ja. ja. ska vi köra den här låten? Aha. Ja, alltså liksom. Äh, ja, men det är också nice. Det är nice. Ja. Då blir man också lite ännu mer på så här. Ja, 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 oh, ja, det Det måste ju vara, vara liksom skarpt läge, annars, ja. blir, annars, annars tappar man ju det där som känns livsviktigt på ja. scenen. Men om det inte hade varit musiken, vad tror du? Vad hade vad har du? Mena, vad fan hade vad jag hade gjort? Du, Vad hade du gjort då? Um, ja du. Nej men jag, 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 jag har alltid liksom gillat alltså, ja, kreativa grejer. Mm. Eller så här, jag, jag var inne på, innan jag började med musik så jobbade jag en sväng på en reklambyrå. Eh, och tänkte att så här, det här kommer jag ändå kunna bli bra på och tycka mm. är kul. Uh, problemet var att det räckte inte. Mm. Eller såhär, jag jobbade där i nästan två år och mm. kände bara ett tomt hål att jag inte hann göra musik. Uh, <laughs> så jag vet inte, det känns som att jag inte har en plan B. Det är också skitläskigt mm. men det finns verkligen ingenting annat som jag brinner för på det sättet. Sen är det väl så att om du, nu är jag trött på den här skiten, nu kanske jag vill göra det här. Då kan du uh, ju exakt. göra det. Då kan jag göra det. Jag känner, men man kan ju just vara nu... flera saker <laughs> exakt. Men, men jag... jag, jag, jag... Jag förstår verkligen hur du känner, liksom där har jag också alltid känt. Ja. Det försvinner inte. Man vill, ju, alltså det, man vill ju hålla på med det som man mår bra av. Ja. Även om det är världens sjukaste yrke på många ja. sätt. Och svinsvårt att ja. äh, få snurra. Men, men jag tror att om man, man är fokuserad och verkligen vet vad man vill. Mm. Då, då kan man gå på lite miner och ändå klara av det. Liksom. För det ja. kommer man göra oavsett. Det gör man ju i livet. Ja. Det är ju bara så det är. Ja, det är så det tyvärr, liksom. ja, men då får man väl ha ett tråkigt extra jobb och bara ja. fortsätta. Ja, men precis. Alltså... Ja, men, ja precis, det. eller whatever it takes. Mm. Men äh, Verkligen. när det kommer till inspiration och sådär, när du själv... Vad, vad inspireras du själv när du skriver då? Eh... Det är mycket, mycket ens egna skit, liksom, ens egna liv. Eh, mycket jag så här, en kompis som berättar någonting om någonting. och man bara “det där är en bra story”. Mm. Jag tar nog mycket så från sociala liksom, mm. sammanhang. Eh, också mycket så här nu senast så skrev jag en låt baserad på typ en scen ur en film som jag tyckte var så jävla bra och bara fan hela, den scenen är en hel, en hel film i sig. Typ. Mm. Så jag tycker det är kul att ta liksom från böcker och filmer och allt sånt där som bara är runt den. Mm. Uh, jag är dålig på att hitta på från scratch tror jag. Men det är alltid någonting mm. från mig själv. Man ändrar sig hela tiden. Ibland ja. så skriver man ju sånt som man har upplevt och ibland så bara Det kommer komma kanske en dag där det bara Jo ett helt fiktivt album, alltså jag menar herregud, det Exakt. Är ju, ingenting är ju konstant. Men, men äh, jag tänker också på texten, och på, har, du, har du haft en tanke också på att skriva på engelska? Jag har, jag har testat det, uh, men jag är så jävla dålig på engelska, jag är dålig på engelska och jag är dålig på, alltså, på alltså, uttryck, alltså mm. bara så här... Jag tycker att det blir så långt ifrån mig ja. på något sätt. Men det, det håller jag med om. Jag, jag skriver ju.. Jag, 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 jag håller på med, nästa skiva kommer vara på svenska. Ja. Men den här som kommer nu är på engelska. Det, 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 det går ju bra, det, men det tar så jävla mycket längre tid tycker jag. Ja. För att på svenska kan man, eftersom att det är ens modersmål, så kan man också driva med språket på ett annat mm. sätt. Det, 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 det kan inte jag på engelska. Man Nej. måste bara, kan jag säga det så här? Går det ens? Alltså, om man har, du, du skulle, självklart skulle du kunna skriva låtar på, på engelska, mm. um, men det är liksom uh, men det reducerar ju en ändå som person, Ja. jag. Ja. Bara för att det inte är ens modersmål. Man bara, fan. Uh, och det är ju nog jobbigt att skriva text. <röks> men det har också tänkt på, jag verkligen, men det är också tänkt på folk som blir ihop med någon och, och behöver prata engelska. Uh. Jag bara, alltså jag vet inte hur min personlighet hade varit, alltså då handlar det ju bara om att överleva på något sätt. Det är såhär, vi måste bara kunna kommunicera. Hela jag hade försvunnit. Alltså, det är väl det jag tänker i musik också. You saw it out. Men jag förstår det verkligen. Uh. Det, det är... Det är ju Men det är ju Man får Man får Man får, man får ta man Får ta texten dit den vill Ja Så är det bara Exakt Men vad heter det, vad, hur mycket, hur mycket spelningar har ni höst då? Uh, på den här turnén så tror jag att det är typ tio stopp Ja mm. uh, uh. Det är en bra turné Det är en bra Det känns det jättebra, väldigt ja. Och det känns det är lyxigt att det är mycket, det är mycket helger så mm. det känns som alla får ihop dig i bammet. det mm. är också skönt Ja Ja um, ah, nej det ska bli skitkul Och så skulle du fortsätta att skriva på nästa av. Mm, exakt Det låter ju fantastiskt mm -hmm. Felicia Tack för att du ville vara min gäst min Ja men tack för att jag fick komma, så vi, trevligt Nu är vi klara! Är det sant?